Hej och välkommen tillbaka igen. Det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom sinussatsen. Och det är i sidan 25 i boken Matematik 3C. Så eh, Sinussatsen bygger på satsen. Så vi vet att satsen är om vi tänker på B multiplicerat med C, sinus A, genom 2 är lika med um, AC sinus B genom 2 är lika med AB sinus C genom 2. Den bygger på. Men om vi skulle dividera eller multiplicera hela den här med 2 och sen dividerar vi med ABC. Så har vi 2 dc sinus A genom 2ABC. Därför multiplicerar vi multiplicera in alla, den här, hela den här till alla. Så. Är lika med 2AC sinus B genom 2abc är lika med 2ab sinus c genom 2abc så att tvåorna blir ett här på alla termer där som du ser och vi har bc blir ett också i första så har vi bara sinus a genom a eller med a sinbler de et oksol sa so sinus b yanom b alikamad a bibler et oksol sa so sinus c genom c so kus a uh, sinus at sinser sa so har at om yabet dan har op dan so kaniya greg na antingan dan om yabet dan har eller alla de sidorna. Okej, okay? lite förenklad eh, arjasatsen om man ser så. Men jag är inte intresserad på arjan här. Jag är mer intresserad på eh, vinklarnas storlek och sidornas längder. Det, det här är det ett sätt att eh, skriva, men om vi tänker så här nu då. Sinus A genom A är lika med sinus B genom B. Om vi skulle lösa ut eller multiplicera båda igen med AB genom sin A sin B. Så har vi AB sinus A genom A sin A sin B är med A, b, sin B. Vi multiplicerar in allihopa igen. Genom a, B sin a, sin b. Så de som är lika är sin a och sen a. Då kan vi skriva B genom sin b. E lika med A genom sin A. Så den här kan vi även skriva på inverses sättet så A genom sin A. Lika med B genom sin B. Lika med C genom sin C. Om du letar efter vinklar så använder du den här för vinklarna. Varför det? Därför du har redan eh, vinkel i täljaren. Men om du letar efter sidor, längder på sidorna, det är bättre att använda den här. Därför du har redan sidor i täljaren. Ska vi titta hur vi kan använda den här. Här är ett, ett exempel, då beräkna vinkeln B beräkna längden AB. Den här längden då. Vi kallar den här för C därför att det här är C här. Motsatsen är ju C. Och det här för B. Och hur man räknar vinkelbenet då. Då har vi 180. Så det här med om vi adderar 98 och 21. Så har vi 180. Så det här med 9. 119. Då blir det vinkel B blir det. 1 och sen har vi 7 där. 6, där är det 61 grader. Okej, okay. så om vi skulle räkna, räkna, vad heter det nu då, sidan AB eller C är det. så har vi C genom Sinus c si är ju 21 är lika med b 34 genom sinus 61. Så, då har vi c si redan i täljaren. Så har vi sinus 21 grader.

Sinus 61 så får vi 13,9 centimeter. Om det är hela hel centimeter så blir det 40 Här är det bara ungefär. Mm. Jag ska försöka där här då. Eh, i regel ABC är BC 18, som ni ser där. Och AC är 15. Vinkel A är 52. räknar vinklarna B och C. Så so vi, vi kan börja med att vi har sinus 52 genom 18. Här är motsatsen på 52. Och vi måste använda sinus B genom 15. Är det det som vi ska räkna så vi multiplicerar båda ledna 15? Det här är grader. Så har vi sinus B. Eller lika med 15 och 18. Det är 5 sjätte delar. 5 sinus 52 grader genom 6 då. Så om vi tar arxinus till båda. Elika med fem sinus femtiotvå grader genom sex. Då får vi b där då. Får vi arcsinus. sinus. Så, so, nähe. Uh -huh. Arc, Så. Då tar vi parentes. Fem ehm, multiplicer med... Jag skulle kunna tänka att använda en till parentes där. att man är säker. Fem multiplicer med sinus. Femtiotvå. Sen dividerar vi med 6. Sen stänger vi den. Då har vi 41 grader. Vi fortsätter. Här är det. Flygplanet behöver 2,5 minuter för att flyga sträckan PQ. Den här är vi intresserad. Vi kallar den för X. Beräkna flygplanets hastighet. Så för att kunna få veta den, vi måste ha den här. Och vi kan räkna den här hypotenusan genom att använda den här. Då har vi 33,4 grader. Hur vet jag det? Jag hoppas att ni har lärt er. Om man har en parallell så så den här... Ähm, vinklarna där är lika. Då så. Och den här vet vi att det är 180. Subterrar med 57,6. Det är 4, 2, det är 7, det är 2 och då har vi 122,4 Varför gör jag det? Därför att jag kommer att få svar här. Då har jag två stycken som jag kan relatera till. Då så, men den här sidan kallar vi för i då. Så so, so enligt uh, Pythagoras, men vi kan inte använda Pythagoras, vad kan vi använda motstående mot sida eller katet dividera med um, hypotenusan. Då är det sinus kan vi använda. Sinus 33,4 grader Eller lika 5000 genom i. Så om vi multiplicerar både led med. i genom 5000. Så har vi... Nej, inte 5000. Jag har tänkt fel. Sidan, sin. 33,4 fyra grader. Det är den som vi ska. Okej, okay, har vi i, sinus, 33,4 grader. multiplicerat med sinus, 33,4 grader är lika med den här I på höger led är den här 1, ser jag 5000 genom sinus 33,4 grader. Den här är 1, ser jag I är lika med den här då. 5000 Jag skriver exakt. Sinus 33,4 grader. Nu är vi, har vi hittat i. Då har vi... Let, vi ska leta efter V här då. Hur vet vi den där V? Vi kan titta på att den här delen Uh, den här som ni ser är 57,6. Så det måste vara den här är också 57,6. Men det har vi redan, 33,4. Så har vi 57,6. Så det är med 33,4. Så har vi 2, 4 och sen 2. 24,2. Så vårt vi är lika med 24,2 grader. Då så, nu kan vi använda äh, sinussatsen. Där har vi sinus. Nej, vi skulle ju leta efter längden. Så har vi x genom sinus 24,2 grader eller lika med äh, i genom sinus 122,4 Gradar. Där har vi. Så att Om vi multiplicerar båda led med, jag skulle göra så här så att ni blir inte förvirrad Båda led med sinus 24,2 grader. Så har vi x sinus 24,2 grader genom Sinus 24,2 grader, eller lika med ä, i. Vi kan ersätta i som är 5000 genom. Det gör så här: Så att det blir 5000 genom sinus. 33,4 grader genom eh, sinus 122,4 grader Multiplicerar med sinus 24,2 grader. Så att den här blir ett, så har vi bara x då. Så, nu ska vi bara Uh, Räkna ut right den, så so har vi 5000 Multiplicerar med sinus 24,2 Så. Och sen har vi med sinus 33,4 Gradar då. Och sen hela den där dividerar vi med sinus 122,4. Så får vi 4409,8 meter. Vi pratar om meter här. Så nu, um, vi ska titta på hastigheten. Hastigheten är Sträckan dividerar med tiden. Så har vi streckan 4409,8 genom tiden är 2,5. Om vi vill ha sekunder, sekunder där då så eh, 60. 60 eh, jag skriver 2,5 multiplicerar med 60. 150 är det som jag dividerar den här med 150. Då har vi 29, cirka 29 meter per sekund. är hastigheten. Okej, okay. flygplanets hastighet. Och det är ganska fort. Vill ni veta den på... Uh, vad heter den då? Kilometer per timme så so måste vi multiplicera 29 med eh, 29. Exklusive ans där då Multiplicera med 3600. Där var det en timme. Sen dividerar vidare med då har vi 105,8. 105,8 km i timmen. Det vi ska fortsätta. Här är då. Beräkna arean av det rektangulära naturreservatet som har utskickstorn i hörnen. Just svaret i hektar heter den. En kvadrat med sidan 100 meter har arean en hektar. Så hmm, Hur skulle vi tänka på den här då? Då letar vi efter först eh, en av de sidorna. Så om vi kallar den för X, är C här nu då. Så har vi... Då kan vi räkna sen med arja -satsen. Så Sinussatsen säger så här, C genom sinus 75 är lika med eh, 13 genom sinus 40 grader så har vi c är lika med 13 multiplicerat med sinus 75 grader. Om man multiplicerar båda leden med grader då, genom sinus 40 grader. Okej, okay. så hittar vi den. Area-satsen ser så här, den som är två sidor och sen mellanliggande Vinkeln, och vinkeln där är det 115. Är det här. Så har vi 180. vi med eh, 115. Så får vi 5. Det här är 7. Så har vi 65 grader. Så det här är 65 grader. Så har vi eh, 13. multiplicerad med 13 sin 75 grader genom sin 40 genom 2 Jag har glömt äh, lägga till en här. Då, då. Därför skulle jag skulle ha också den mellanläggande, sinus av den. Så har vi sinus 65 grader. Alltså den här är basen eller äh, vinken då. Så två sidor och den mellanläggande vinkeln. Nu ska vi räkna. Om vi kan förenkla den här, den här blir 6,5. 6,5. Så vi kan börja med 6,5. Centar jag två där. Så har vi tretton multiplicer med sinus 75 multiplicer med sinus 65. Och då stänger vi den dividara med sin 40. Då får vi 115, cirka 115 kvadratkilometer. Eh, kvadratkilometer. Vi skulle skriva i hektar. Då har vi en kvadrat med sidan 100 meter, så har vi 100 multiplicerat med 100. Då har vi eh, Vad blir det? 10 000 kvadratmeter. Så Vi måste först omvandla den här till kvadratmeter. Genom att vi skulle till kvadratmeter så multiplicerar vi den här med 10 upphöjt till 6. Därför att en kilometer är ju 1000 meter, så 1000 gånger 1000 är ju en miljon. Så vi multiplicerar den här med en miljon. Så får vi 115 miljoner. Så. 115,08,2345 eh, kvadratmeter och sen dividerar vi den med 10 000. 1 2 3 4. Så har vi 11 508 hektar. Vi fortsätter, men jag tycker att jag stannar här. Jag kallar den här så, som del 1 sen. Den nästa jag skulle gå igenom är den här trängen, då ett exempel. Jag har en till. Så om du vill titta hur man löser den här, det här exemplet så kommer du till del två. Men annars, du kan gå vidare med uppgifterna. Vi ses till del två.